Den 14 april 2003 föds den här lilla killen, Jesper. Han växer upp i Saltsjöbaden utanför Stockholm med sin pappa Hasse, mamma Hanna och stora syster Elise. Jesper kom ju till oss som en liten solstråle och han var nyfiken på att lära känna alla i olika åldrar. Han var en typisk kille som älskar fotboll, älskade golf. Bra! Jättebra, Jeppe! När Jesper var i 8-årsåldern började hans mamma Hanna se en viss förändring på vänstra sidan i hans ansikte och att han började bli tröttare än vanligt. Läkarna trodde att det var borrelia och Jesper fick genomgå olika provtagningar och de visade ingenting till svaret från en skallröntgen kom. Det visade sig då att Jesper hade drabbats av en mycket elakartad form av hjärntumör, pons gliom. Det var då vi fick orden till oss som sa att barn med pons gliom lever oftast inte längre än ett år. Jag kommer ihåg att det var, jag kommer liksom aldrig, livet kommer aldrig bli detsamma igen. Trots den prognos som Jesper fick påbörjades behandlingar, både cellgifter och strålning. Jesper fick ju inte veta såklart att han inte skulle leva mer än ett år. Hade vi avslöjat så hade inte Jespers kämparanda hållit igång. Och inte vår heller. Familjen satsade väldigt mycket på att det sista året med Jesper skulle bli så bra som möjligt. I takt med att Jesper svarade på ett visst sätt på behandlingen så kunde vi också resa. Och det var en av de sakerna som vi premierade, att resa och uppleva saker tillsammans. För någonstans inbildade vi oss redan då att om vi får de här upplevelserna tillsammans så kommer vi kunna ha det kvar. Men Jesper är ju inte kvar. Vi hade ju verkligen önskan om att han skulle vara hemma hos oss. Och ja, det var 5 veckor tror jag han låg här hemma och var helt invalidiserad i princip. Men jag är också väldigt glad att vi fick den stunden här hemma med honom. Vi kunde sova med honom och ligga bredvid honom hela tiden och snusa på honom och lukta på honom och pussa på honom hela tiden. Men det var mer på nätterna när man låg bredvid honom och man låg och viskade. Jag visste att han inte hörde. Men det var vackert, det var otroligt fint. Men förbannat sorgligt. Efter drygt 2 års kämpande förlorade Jesper den tuffa kampen mot cancern. Han somnade lugnt in den 3 november 2013, omgiven av sin familj. Och hela bostadsområdet visade sitt stora stöd. Och det var otroligt. Jag gick ut på balkongen här uppe och tittade ner för gatan. Och det var ju då marschallgång hela vägen ner. Och sen fattade vi våra händer, jag och Hasse och Elise. Och så gick vi ner för gatan. Och det kändes ju helt, helt surrealistiskt att det var vi 3 som gick där bakom. Jag ställer mig frågan varje dag om hur jag ska må bra och hur jag ska kunna vara lycklig och glädjas. Och jag får ju inte glömma att jag har en fantastisk tjej och stora syster till Jesper som heter Elise. Jag kommer ju aldrig släppa taget om min Jesper. Men jag försöker släppa taget om den värsta sorgen och den mest påtagliga saknaden. Jag tänker mycket på
Att våga vara glad, våga skratta och våga börja leva på riktigt igen. För det har varit några år av en enorm sorg och tomhet och att känna sig stukad och halt. Men jag tänker på honom jätteofta. Hej, det är Jesper. Jag har varit väldigt bra väder. Jag har köpt godis också. Men ja, också hälsa mamma. Tack, hej då.